Hej, Susanne Axel här. När du gör som jag och listar dig på en av Krys vårdcentraler får du en fast läkarkontakt som kan din sjukdomshistoria. Du får träffa erfarna specialister, tillgång till lättakuten och så kan du chatta med vårdpersonalen. Så gör ditt viktigaste val idag. Lista dig hos Kry. Ett smart medlemstips från Coop. Älskling, tar du bilen och storhandlar sen? Vadå bilen? Jag beställer online med hemleverans. Oj, lyxigt. Ja, och billigast. Exakt. Enligt Matpriskollens undersökning får du den billigaste matkassen med hemleverans i Stockholm när du storhandlar hos oss. Gå in på coop.se/handlabilligt. Välkommen till ditt Coop. Kingen Simon Chippen Svensson! Tack så fan, då är vi igång här. Oj, oj, oj. Jag måste erkänna att jag är lite nervös. För jag såg innan när man kom upp här att allihopa, ni är så jävla snygga allihopa. Verkligen alla, inte du så mycket, men alla andra... Det är era pappor tjuvar. Förlåt. Det är konstigt att ragga på en hel lokal samtidigt. Men det är så vi tuffa gör liksom. Jag har inte tid att gå en och en. Så det tar för jävla lång tid så att vi kör det. Men det är också en tradig replik. Jag vet när din pappa är tjuv. Vad fan är det för konstig grej att säga? Någon sa den till mig. Din pappa måste vara tjuv. Jag bara, nej. Han är ingenjör. Men din pappa måste vara någon sån jävla äcklig mäklare och sånt, för du ser helt meningslös ut i ansiktet. Skräkas, jävla dumt av mig. Jag fattar inte att det är så man raggar liksom, att man säger något elakt för oss. Och din pappa är tjuv. Så blir man ledsen och sen säger man något snällt då, för det är så, då blir man jättekär. Men jag tycker den är så att ta den då. Alla är väl tjuv, vi alla laddat ner någon låt. Och den, vad man säger, din pappa måste vara tjuv för att han har stulit, vad är det, en snygg tjejs patta och satt. Så jävla klen liksom. Det är inte tillräckligt elakt. Så jag brukar göra det här istället. Jag smyger upp på folk i en bar så det är mörkt också. Så det ska vara riktigt jävla taskigt. Så jag går upp och så säger, hallå för fan! Ja. Så man får den effekten där. Sen säger jag så, din pappa, han måste vara CP-skadad! Ja. Snygga skor. Perfekt. Man har dem. Som i ett nät, så jävla gött. Nej, men det här förresten kommer handla om hur tuff jag är och så. Och det kommer kanske någon här inne som kommer ut som tuff idag. Det är lite min förhoppning att vi blir fler och fler. Som vågar ta steget. Det är inte så farligt som man kan tro. Jag tror att jag fattade själv att jag var tuff. Det är ofta så att man har det inom sig, att man inte fattar. Men det var när jag slutade kolla på nyheterna. Jag bara kände, varför kollar jag på den här skiten för? Det är ju supertråkigt. Vem ska jag prata om att räntan gick upp? Det är så himla meningslöst. Och det är också så tråkigt, även om det händer. På alla grejer som terror, det är ju samma storyline nu. Nu heter de ISIS innan var Al-Qaida. Vad fan är det? Det är tråkigt. Alltså, vilken säsong är de inne på? Vad är det? Man har ju för fan tappat räkningen nu. Jag tror de skulle borde lagt av där vid Grisbukten. De måste ha atombomber över Kuba. Då skulle de bara smälta av. Det var ju skitbra då. Var de så lyckligt slut istället? Så jag tror det var ett dåligt beslut, jag vet inte. Nej, jag var inte med på den tiden, så jag hängde med mycket nyheter. Jag kollade, men jag tror jag tappade intresset första gången när de dödade av Anna Lind. Då kände jag, vad fan. Jag tror, det var ju min favoritkaraktär, ganska snygg. Trevlig så, jag skulle bli partiledare och sen statsminister. Och så bara, nej, du dödade henne. Alla ord var modigt, dramaturgiskt. Nej, det var det inte. Det var trist, för att de har ju inte hittat någon. Efter det så tog de den jävla Jar Jar Binks-karaktären, han Håkan Juholt. Ingen gillar den jäveln ju, utan det var ju bara så här, får vi skriva ut honom i manuset också. Ja. Och sen så, nu har de ny gubbe, jag vet inte vad han heter, supertrist. Det är så jävla, det är så sjukt, de har liksom ingen respekt, det är så jävla konstigt. Jag såg att det är någon slags val i USA nu. Har ni koll på? Ja, det är något där, jag vet inte fan vad det är. Men då såg jag att Hillary Clinton kanske ska bli president. Det var ju den förra presidentens fru. Hittar de inte på nya karaktärer längre? Men då tar vi hon där och så. Hon möter också någon sån, han har varit med länge nu. Det är så jävla, det är overkligt om han skulle bli president. Han är en sån nöjeskille. Det går ju inte så jävla. Och så såg jag också att prins Carl Philip hade fått barn med en tjej. Sist jag kollade var han bög.
Det är ingen karaktär. Det är så jävla sjukt det nyhetsprogrammet. Jag har också slutat kolla på Paradise Hotel. Det är inte tufft längre. Det var det för ett tag sedan, för några år sedan. Man sa så, kollar du på det här programmet när 19-åringar knullar och supar? Och alla bara, nej. Jag kollar på Dokument bakifrån. Ett annat program i alla fall. Men sen hände någonting att det blev så himla populärt. Så alla kollar på det här på Paradise Hotel. Man samlas hemma hos varandra, äter chips. Och det är liksom som en happening. Så, undrar vem ska jag knulla med vem idag? Och så gör man som en grej av det. Det är liksom inte alls tufft längre. Jag hörde att det till och med ett feministiskt statement att kolla på Paradise Hotel. Det är ju helt... Det var hon, Linnea Wikblad på Petra, var med i en intervju och så sa hon så att vi har ett hemligt feministiskt nätverk där vi kollar på Paradise Hotel. Och jag bara, jaså, ni har ett hemligt feministiskt nätverk? Som vi alltid har misstänkt alltså. Fy fan. Vad hittar ni på där? Då kommer ni tvinga mig hämta på dagis och sån skit. Och bara, nej. Vi kollar Paradise Hotel och äter smågodis och killar varandra i nacken. Alltså, tjejer är helt värdelösa. Vi killar liksom ingen anledning att vara rädda för feministerna, för de är ju helt hopplösa. De gör ju för fan inget vettigt. Nej, men så kan det vara i alla fall. Nej, men jag försöker ju se tuff ut och så. Jag gör mitt bästa. Färga håret och tatuerat mig och sådär. Då tycker jag bara... Ja, jag rappar till exempel. Men det funkar inte, ni skrattar. Det är som att det är ett skämt för er. Men folk säger också så här, har du färgat håret, Simon? Är det för att vara tuff eller? Och då blir jag så... Ja... Men nu är det inte så tufft längre när du liksom sa det så. Det liksom, jag tror inte folk sa så till Bob Marley. Åh, har du sån häftig frisyr för att vara tuff eller? Nej, det honom lät man vara liksom. Men det kan du väl göra med mig också för fan. Vid ett ögonblick så var jag vid ett par veckor så såg jag tuff ut på riktigt tror jag. För då hade jag slagit ut en tand och hade en blåtira. Jävlar, alltså jag känner mig så jävla tuff. Jag gick omkring här på stan och folk flyttar sig liksom. Det kan vara för att jag duschar så mycket. Men jag känner att nu ser jag fan tuff ut. För det är väl så, om man ser någon som är skadad i ansiktet, tänk så att den jäveln, han kan börja, han är farlig som fan alltså. Kan börja veva när som helst. Det är den fördomen, eller så att den jäveln är klantig. Han kan trilla när som helst. Men den fördomen har man bara om folk som är slagna i ansiktet, inte om folk som är liksom skadade på benen. Om man ser någon sitta i rullstol tänker man inte så, oh, den jäveln. Snackar inte han livsfarlig? Eller så, vilken klantig jävel det där måste vara. Trillar du eller? Nej, det är bara ansiktet. Vi var ju med om det, ja, man, vi åkte till Göteborg och så var det en sån här rullstols... vad heter det? Man. Rullstolsman. Jag blir så nervös hela tiden när jag säger fel. Rullstolshände, ja, förlåt. Jag könade honom eller henne där. Det var ju helt galet av mig. Nej, men så jag såg att han ville ha hjälp ner. Jag tänkte, ska jag hjälpa honom ner på perrongen? Sen tänkte jag, nej. Det är bättre vi hjälper dem på plats. Tänkte jag. Så jävla bra argument. Det går inte att säga emot det argumentet. Någon skulle vill ha hjälp att flytta. Jag bara, nej, det är bättre att hjälpa dig på plats. Det är mycket bättre. Nej, men det var som hände var att när jag hade slagit mig här, då var att jag hade varit på K. Svenssons bröllop då. Och efter vigseln sa jag så, wow, vilken snygg tjej du har hittat. Och det blev så jävla arg. Så snackar du inte om min fru. Så en yxa och hugg i ansiktet. Kom och sa, nej, jag skojar såklart. Det fattar ni. Han är inte tuff på riktigt. Han bara sa, tjapp. Mycket snack i hans mun, men han skulle inte göra så. Det som hände var att jag blev full och så trillade jag med ansiktet ner i asfalten så. Och jag missade, jag tänkte så, ska jag ta emot mig med händerna? Nej, det kan jag inte göra, det är mitt arbetsredskap. Det ska jag hålla så här mikrofoner. Det var dumt, så det är bättre att jag tar emot med ansiktet. För det använde ju inte jag mitt ansikte. Det var ju jättesmart, för det hände ju inte. Det var bara att man såg lite dum ut. Och så, man har ju inte ansiktet till någonting. Det är så fantastiskt. Jag såg farlig som fan, men jag blev lite rädd för den här tanden som var halv. Så jag gick ändå till tandläkare för att laga det. Och då möttes jag av en sån här, hon som inte är läkaren, utan som är... Vad är de som bara ger så grejer till läkaren? Tandfe kanske vi kan kalla det. Jättetrevliga brukar de ju vara. Och hon blev chockad och bara, oj, vad har hänt? Var det en olycka? Och så jag bara så, nej, det var meningen. Ja, det kan vara mitt tuffaste ögonblick faktiskt i mitt liv. Jag kände där. Men det lagade så allting var frid och fröjd. Fantastiskt. Men men annars har jag så problem med tandläkare. Jag fick gå till en tandhygienist. Alltså jag fick så en lapp i brevlådan och jag har för mig gå dit. Och det var så jävla pinsamt för att han knackade mina tänder då. Sen kom han till en tand så stannade han och knackade en gång till och sa han, men den här tanden är ju död. Då vet man att man har dålig hygien i munnen. Om en tand bara ger upp liksom. Det är inte karl, jag står inte ut här en sekund till.
äcklig jävla mun jag hamnat i. Så att jag fick ju dra, han fick dra loss den tanden. Jag har stort hål här inne nu som jag försöker fylla upp med alkohol och kvinnor. Går inte. Hopplös, hur mycket är en super liksom. Så att det är jättehemskt. Det fylls upp med nötter. Men däremot inte lika bra i alla fall. Men det var så jävla pinsamt. Och då har jag dålig hygien i munnen. Och den här killen och så säger, jag kunde visa mig hur du borstar dina tänder. Och jag bara, ja. Alltså jag är nästan 40. Jag såg det här var en sån jävla nyutexaminerad 25-årig jävla kille. Och säger, ja, visst, ska vi göra det här nu? Vi spelar upp den här sketchen då när jag ska tänderna inför dig. Och så gjorde jag det. Och han bara, nej, inte så. Du ska använda små korta drag. Jag bara, fuck you. Jag bara, det sa inte jag att han gjorde så. Men sen gick jag ju hem och så, som jag tycker om att göra för helvete. Sen kom den här frågan också som man får från tandläkare. Ofta så använder du tandtråd. Och så hörde jag mig själv ljuga. Så ja. Jo, ibland gör jag ju det. Så jag konstigt att man ljuger för en läkare. Det gör man väldigt sällan annars. Och då frågar jag, är du allergisk mot någon medicin? Så, nej. Har bedövningen börjat verka? Ja. Gick du på det? Nej, men han gick inte på det heller för att han sa ju så. Jag ser den där med det tant och det är fullt med skit här. Det gamla matvästar, vad vi kallar det. Men det var jävla pinsamt, men det är ändå glad att man slipper gå till en kroppshygienist. Det är då att tidigt att komma dit och bara, fy fan Simon. Din arm är död. Har du inte märkt det? Tidigt. Kan du visa mig, är du torkad i stjärten? Nej, inte så. Små korta drag. Så... Använder du papper? Ja. Ibland gör jag ju det. Jag säger att du inte använder papper, det är fullt med skit här. Gamla matrester. Nej, men jag har märkt att vara tuff, det handlar egentligen bara om att bryta mot normer och sådär. Att vara lite annorlunda än vad andra gör. Och det är ju populärt nu med normkritik och så. Det var ju någon från Sveriges Radio som fick sparken för att han hävdade att det har blivit norm med normkritik där. Och då var han kritisk mot det. Så man hör om den nyheten så blir jag så, vad har hänt här nu? Vad tyckte du? Vad har hänt? Men det är väldigt mycket normkritik. Och här i Malmö, vi är ju väldigt bra på normkritik. Jag är egentligen för det. Vi har ju varit jättebra på det länge. I snart 2 år nu har vi hållit på att kämpa mot den här normen att man inte får bränna upp andras bilar. Har vi haft en norm länge, men så var det ett par samhällskritiska ungdomar som gick ut och tänkte, det här ska vi se om vi kan bryta oss. Gjorde de det? Alltså. Blir folk provocerade? De bara, ja, det var intressant att bli provocerad. För det här ville vi skapa debatt nämligen. Kanske de tänkte, jag vet inte. Och så säger man så, men varför håller ni på så här? Det är inte era bilar. Nej, men jag tycker inte vi ska skilja på mitt och ditt. Det är ett gammalt synsätt, va? Det var så vi tänkte för. Jag tycker det är så roligt med de här bilbränningarna när vuxna ska gissa varför de här ungarna bränner upp bilar. För att ingen som vet det kan vara så här, ja, de är arga på polisen. Ja. Det kan vara det. Vi vet inte. Den vanligaste gissningen är ju det är för att de inte har något att göra. Det är en sån gissning som har funnits i alla tider oavsett vad det är, om det är graffiti eller om folk super eller vad det är. Ja, men de har inget att göra. Jag tycker det är kul att kunna ha den förklaringsmodellen på terroristerna också. Varför bombar de oss hela tiden? Ja, men de sitter där i öknen, har ju ingenting att göra. Nej, det får vi ändå försöka förstå. Jag tycker det är så svårt att försöka gissa vad gärningsmän har liksom för motiv och så. Så att jag tycker alltid det är lättare att skylla på offret. Och jag vet att det anses som lite fel och så. Särskilt när det kommer till våldtäkt. Men det är ju lättare att fatta vad som har hänt. Eller hur? Varför hade du så kort kjola? Det är ju lättare. Eller? Ja, men då förstår man väl vad som har hänt i alla fall. Just i det fallet så är det alltid lite så. Vad sa du nu? Så man får något dumt. Men om man har fått en cykel stulen, då är det ju alltid så. Ja, min cykel stulen. Jaha, var ställde du den? Jag ställde den på gatan. På gatan! Du kan inte ha cykel på gatan. I så fall får du täcka den i cement. Annars får du skylla dig själv för helvete. Nej, det är helt otroligt. Jag är med min tjej på en katt hemma. Eller vi har en katt hemma. Jag gillar inte den jävla katten, så jag säger ofta att det är hennes. Liksom. Men då är det liksom att... att den hårar ju ner överallt hela tiden. Därför jag hatar den så mycket. Och någon hade den liksom hårat ner. Mina byxor var helt täckta av katthår. Och min tjej bara, det var värst för dina byxor drar till sig katthår. Hur blev det mina byxors fel?
Jävla sjukt. Nej, men det här, jag älskar att bo i Malmö. Jag brukar säga så att jag gillar Malmö för det är så nära Köpenhamn. Jag vet, det är en knäpp sak att säga. Men det är som att säga så, åh, jag älskar röven. För det är så nära fittan liksom. Ja, kanske lite för tufft för några av det. Man kan säga så här, åh, jag älskar min flickvän. Varför då? Ja, det är för att hon bor så himla nära en snygg och trevlig tjej. Så, ja, varför blir du inte ihop med henne istället? Nej, men hon pratar danska. Oh. Jag orkar inte lära mig. Nej, men jag tycker det är så jävla gött. Bara tåget 20 minuter, det är så underbar känsla. Alltid när jag sitter på det här Öresundståget får man den känslan så la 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 la. Du får göra vad du vill i Köpenhamn. Att man känner sig fri. Det första jag gör alltid när jag åker dit, oavsett tid på dygnet, är att jag går rakt in i en sån 7-Eleven-butik och köper en öl, jävel. Ibland är jag inte ens sugen. Det är bara som att jag bara, jag får göra det. Står där mitt på dagen och bara så, vad ska ni göra nu, sosse Sverige, va? Nej, kommer ni inte åt mig? Nej, när jag står där och dricker öl och inte tycker om det, så jag tänker så, det är tur det inte är lagligt med mord i Köpenhamn. Ja, det är bara att åka dit och döda. Jag var inte sugen, bara knuffa ner dem i kanalen och bara, dog ju. Ja, det är tur det. Nej, men det är gött att åka dit liksom, för det är så smidigt och lätt, 20 minuter. Men nu är det så jävla jobbigt att komma hem nu för tiden. Vet man, gränskontrollerna som är ju både på Kastrup och i Hyllie. Och det är så jävla sjukt att det tar sån tid, för det spelas upp när farsen då två gånger. När man kommer dit så kommer det på poliser på tåget och så säger de då till mig så, jaha, du vill ha ett bevis av dig att du inte är från Somalia. Och då svarar jag, ja, det här beviset har jag i fickan här. Då vill jag se det beviset, säger då konstapeln. Och så tar jag upp mitt ID-kort och säger, nej, men där ser man. Du är från Sverige, men välkommen då. Det är bara att gå vidare. Och så är det samma fars med varenda person på hela tåget. I flera hundra personer. Det tar ju evig tid att komma hem tack vare. Vi skulle man kunna snabba upp den processen lite. På något sätt. Eller? Ja, men jag tänker Systembolaget har en perfekt skylt. Så är du under 35, var beredd att visa lägg. Det skulle tåget också kunna ha. Är du... Det är ordet jag använder nu efter det där. Vänta, det kan vara en bild på armen. Ser det ut ungefär så här. Var beredd att visa lägg. Jag tror alla hade gillat det. Tänk om man kommer hem från semester och landar på Kastrup och sen bara, jag blir stoppad i gränskontrollen. Jag är så brun, verkligen. Tack. Och ser jag ut som en flykting? Ja, jag har bantat, det har jag, men... Ja, det där... Alltså de senaste året, jag har sån Tourette, så att jag måste skämta om hemska saker. Jag tror det är för att jag slutade jobba på P3. Och det var, alltså, jag var ju där förra sommaren. Och det var sån jävla press på att man inte fick säga fel saker, eller vad det nu är. Alltså det var som att sitta och jobba på morgonpasset där, det är som att sitta och äta middag med en flickväns föräldrar. Om de föräldrarna jobbar på politism och hela tiden smsar in när man säger fel. Ord som man inte får säga nu. Alltså redan första veckan så satt vi där och pratade om dövstumma. Det var någon nyhet, tror jag. Då han, Victor Linné, sa ho, ho, ha, ha. Dövstumma, hi, hi, ha, ha. Så ungefär så är ju morgonpasset. Ungefär så pratar man. Och då, det var ju lite tråkigt. Men då fick vi direkt ett jättelångt e-mail där det stod så, man säger inte dövstum längre, det är nedsättande mot döva. Och jag blev så, oj, det hade jag ingen aning. Och vår producent skrev ut mejlet, kom viftandes med in i studion och bara, sluta genast prata om det här! Vi kan hålla på! Och jag bara, oj, visst, vad ska vi göra? Ska vi be om ursäkt? Nej, det kan du inte göra, de hör ju inte dig! Så himla, himla svårt att jobba där. Jag fick liksom så himla, jag var liksom Tourette, jag liksom var tvungen att säga de fulaste ordningen. Jag hade någon diskussion med min producent om att jag var tvungen att få säga hora. Så himla konstigt, så här i efterhand. Men då var det som att du ska inte få säga till mig vad jag ska få säga. Så där tuffade mig. Men det värsta med den där jävla kanalen är ju P3 Nyheter. Oh, vilket skitprogram det är. Alltså det är en slags nyhetsbild. De har tagit det här begreppet högt och lågt, en helt ny nivå. De kan ha nyheter som ibland är så, en man drunknade när han var ute och fiskade igår. Och sen nästa halvtimme har nyheten, ligger man i vattnet för länge då? Ser fingrarna ut som russin? Och så skickar de alltid iväg en reporter och säger, ja, jag sitter här faktiskt här i en pool nu. Oh, wow, det stämmer. Mm, man blir sugen. Wow. Mm. Jag är journalist, jag är det.
jag är en riktig journalist. Ja, du är en riktig journalist som gör bra jobb. Ja, men fy fan. Och så var jag också tvungen att prata med dem där i morgonpasset. De var i Stockholm, vi i Malmö, skulle man säga så, hallå, hallå, Petter Nyheter, hur är ni? Och det var så konstigt, jag fick inte skoja med dem då, för att ifall de hade sån här, någon hade drunknat, så blev det liksom dåligt konstigt. Men de fick göra det med mig då någon morgon, så de sa, hallå Simon, ja hej hej, sa jag då, försökte hålla mig lugn. Och så sa de, hur ofta onanerar du? Ja, mm. Och så, vill du inte svara på det kanske? Så, nej, det är det konstigt nu? Men då var nyheten liksom att RFSU hade hittat på att kvinnorna ni skulle heta Klittra. Och det var, de hade haft någon tävling av någon anledning där då. Och det tycker jag var så spännande att Petra Nyheter till det var en nyhet. För det hade vi kunnat prata om i morgonpasset, sa jag. Nu heter det till en Klittra, hihi, hahaha, hade vi sagt. Men de var som, det här är ju nyhet nu va? Det är så, tänk sig att någon annan nyhetsredaktion i Sverige har det. Som en nyhet som är aktuell, skulle jag säga. Så, inrikes. När man stoppar fingrarna i fittan så kallas det alltså för att klittra. Över till sporten. Ja, du, någon som har anledning att stoppa fingrarna i fittan. Det är Linköpings damlag som man alltså... kan man ju föreställa sig hur det är där ikväll. Över till vädret. Ja, vädret! Det är så det hade varit till Peter Nyheters värld. Men de hade också då mycket riktigt skickat iväg en reporter till RFSU och ställde sig och satt och lyssnade på det, för det var så konstig nyhet. Och då så var någon där som sa då, ja men vi hade den här tävlingen då för att vi ville att det skulle bli lika naturligt att prata om kvinnlig onani som det är att prata om manlig onani. Och då satt jag och lyssnade, håller jag på att bli gammal nu? Vem umgås hon med? Ja, det är så himla naturligt att prata om manlig onani. Går de runt på kontoret och bara, runkar du går? Ja, runkar hon. Mycket runk. Titta in i någons fönster. Satt du där och runkar. Och sen så kommer någon tjej, vad jag onanerar också. Så, vad äckligt. Det var inte naturligt det du sa. Jag måste hitta på ett ord för dig i så fall. Jävla sjuk nyhet satt jag där och lyssnade på. Sen så gick det väl en halvtimme, vi satt och pratade om annat skit då. Och sen så då när det var dags för dem igen, då tänkte jag, nu får jag fan skämta. Så då sa jag, hallå där Petter Nyheter, när man stoppar fingrarna i fittan, det kallas det klittra. Men vad kallas det när man slickar någon i anus? Jag vill att det ska vara lika naturligt att slicka någon i anus som det är att stoppa fingrarna i fittan. Och sen liksom höll jag på lite, för jag fick ingen liksom svar. Sen till slut så hörde jag så... ett spädbarn dog när det glömdes i baksätet på... Nej, det var inte mitt fel, Petter Nyheter. Nej, jag kan inte vara kvar på den där kanalen. Jag är väl för gammal eller gammal. Jag ska ha ett barn till nu om en månad. Oh, jag har redan ett och ska ha ett till. Folk bara, oh, du har ju redan ett. Hur ska det här gå? Jag bara, skiter väl jag i. Så är liksom vi tuffa. Vi kan skaffa hur många barn som helst. De riktigt tuffa är sådana som sitter med 4-5 ungar hemma och bara torkar kräk hela tiden. Nej, det är sånt tror jag inte. Jag kommer att bli riktigt. Men det ska bli häftigt. Med barn sen då. Men just nu, jag vet inte om ni har varit med om det. Jag har en sån här gravid hemma. Åh gud vad hon är jobbig alltså. Hon klagar och mår illa, får ont och det är det ena med det andra. Liksom. Och det, ja, det är mest synd om henne. Men också om mig va? Alltså det här man får ont. Vi sitter och kollar på tv och säger hon så här, aj. Och det har inte hänt. Det bara händer. Det är ju det är bara så det är. Och så börjar jag säga, ska jag pausa eller vad? Nej, då fortsätter det här. Aj, aj, aj. Jag har börjat med det nu också. Att ibland bara säger så här, oh, aj. Så hon ska se att det inte är så lätt. Vad jag ska göra liksom. Den jävla informationen. Men det man kanske inte klaga på. Det är mest synd om. Det är som att klaga på tiggare liksom. Det är ju dem det är synd om. Men måste de vara överallt? Ja, ni hör, man kan ju klaga, men det man låter lite osoft bara, det är ju så. Det är så det. Men jag minns mitt förra barn, att honom kunde jag liksom lämna på dagis. När han var liten, man sa, kan ni ta hand om den här ungen, men han bajsar och kräker och skriker i 8 timmar. Och de bara, självklart gör vi det. Va? Titta mig omkring, nu blev väl feministerna arg på mig, men nej, sa de, det är toppen Simon, du har en karriär att tänka på. Lämna ditt barn till de här tjejerna. Sa feministerna. De feminister jag pratar med. Nej, men det är väldigt viktigt. Man får inte ha hjälp med att städa. Men ta hand barnen ska man inte behöva göra själv i alla fall. Men det är ju... Jag har ingenstans att lämna min gravida tjej. Jag får ju ta hand om henne hela tiden. Ja. Vi kan liksom inte göra så himla mycket för att hon har liksom ont och är trött och så. Så vi kollar på tv då. Får man göra då? Ja. Så kan det vara. Jag känner att jag tappar er lite här nu. Kolla, tv är så jävla dåligt. Men jag har hittat naturprogram, tycker jag är ganska kul. Alltså det händer så jävla mycket. Men ibland när jag kollar på naturprogram tänker jag, visst plockar de ut de bästa bitarna.
Så bra kan det inte vara hela tiden. Alltså kolla naturprogram, det är som att kolla Facebook liksom. Fan vad kul ni har då. Jag sitter bara hemma och kollar TV. Till myror har roligare liv än vad jag har. Man som alltid låter för. Så oh, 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 det är, nu är det dags att bygga. Helt sinnesfullt. Men jag tycker det är så stört med kommentatorerna att de inte riktigt liksom, de har ingen inlevelse om de liksom kommenterar så att en tiger springer sitt snabbaste, hoppar upp i strupen på en antilop och dödar den så det rinner blod. Då, kan, då kommenterar de det så, tigrar jagar i flock. Va? Det var inte det som hände här precis. Här skulle man vilja att han bara, åh nej, grimma värld! Stackars antilop, spring för livet antilopen! Och jag kan inte göra någonting för jag sitter i en tv-studio, det här har redan hänt. Oh, oh, oh. Jag får gärna vända på det också, vilken magnifik tiger, vad snabb han är! Wow! Världsklass på det hugget i halsen, tack så mycket för det här. Jag är också sjukt, man säger, jag såg någon att det var sån här kolibri som flög skitsnabbt med flax med vingarna och de bara såhär, kolibrin äter nektar från oss. Bara, va? Det var som jag ville att kommentatorn bara såhär, shit, är det där en fågel verkligen? Som är så liten, det är helt ofattbart ju. Hur fan kan det vara så liten när det var en fågel och flaxar så jävla snabbt? Lite engagemang, eller att de bara såg filmen för första gången. Man fattar att de har suttit där och övat. De skulle vara så att de bara, åh, vad är det här? Det sitter gorillor på marken. Nej men, vad, äter de loppor från man? Vidriga djur, de är. Nej men kolla, slagge, slagge! Ja. Nej men så är det, nej men vi, det är ju snart dags för förlossning om en månad ungefär. Det ska bli så himla jobbigt, mest för henne då såklart. Men, men även för mig då. För det är så konstigt, jag vet inte, tjejer vill att vi killar ska vara med. Visst är det sjukt, om jag har opererat ut någonting här ute och jag sprack och bajsar på mig. Då hade jag sagt, du får absolut inte vara här. Du får sitta där ute och dricka whisky och röka cigarr eller vad ni håller på med. Och så sköter jag det här, sen kan du komma in. Men det är för tjejerna, det är tvärtom vad du måste vara med. Åh, vad är det här för sjukt? Men varken hon eller jag ser så himla mycket fram emot idag, men det måste ju göras då för att få ut barnet. Eller? Visst finns det ett annat sätt som är mycket smidigare och snabbare och lättare. Som kallas kejsarsnitt. Som är uppkallat efter en kines. Som heter snitt efter någon. Jag kunde inte hålla mig. Jag lade in ett mesigt skämt där för att balansera upp det tuffa. Ja, det var lite mesigt där. Men det finns ändå kejsarsnitt som går så himla mycket snabbare och lättare och är säkrare. Så, men vet du vad tjejerna säger då? Då säger de så, nej, jag vill inte det. För det är inte naturligt. Vadå inte naturligt? Ska vi tänka så på sjukhuset? Säger ni så när ni har brutit benen också? Nej, inte gips, tack. Det är inte naturligt. Jag vill ha sånt plankor så här. För det är väldigt naturligt. Tjejer. Så säger de också, jag vill inte ha ett fult ärr på magen. Men så fult. Så det är väl inget, jag har opererat på ett blindtarm, men skulle jag sagt då, nej, ni får inte skära upp här. För jag vill inte ha ett ärr. Ni får gå in genom röven och sluta. Skulle det hända? Vill du ha ryggmärgsbedövning till det då? Nej, det är inte naturligt. Jag andas med igenom den. Tjejer alltså. Helt obegripliga. Det är kanske någon som reagerar på att jag generaliserar lite här mot tjejer. Men det är på modet nu att vi håller på. Vi killar, för vi blir väldigt generaliserade nu, att det sägs att vi är våldtäktsmän. Det är på modet. Jag har till och med statsministern sagt, nu måste alla vi män ta ansvar för de här sexuella trakasserierna. Och när folk säger sånt, då är jag alltid den som räcker upp handen. Så bara, inte jag, inte alla män, va? Hallå? Och då får jag alltid höra, jag är så trött på det gamla dåliga argumentet, Simon. Sluta med det dåliga argumentet. Och då tänker jag, är det dåligt nu? Jag minns när det var ett jättebra argument. För ett tag sedan var det superbra när Hitler sa så, det är judarnas fel att ekonomin går dåligt. Så sa han, inte alla judar, va? Jag känner en som inte äger en bank som är jättesnäll och Hitler bara, men han får ta ansvar nu! Jag är så trött på det där dåliga argumentet faktiskt. Så, jag tänker om Sven Melander hade lett på den tiden så hade han gjort en liksom film där så. Varför är ni arga på Hitler? Han vill ju bara att ekonomin ska vara bra ju. Det är ju vi judar som är problemet. Vi måste ta ansvar och prata med varandra så att ekonomin kan bli bra. Alla bara, toppen film, Sven. Det var bra inlägg i den här debatten. Ja, det är inte lätt att vara kille nu. Men jag tror vi killar får skylla oss själva lite. Vi har ju generaliserat mot tjejer hur länge som helst. Jag håller på att säga så, haha, alla tjejer gillar hästar. Och tjejerna bara, inte alla tjejer. Och vi bara så, nej, inte alla tjejer. Men ändå alla tjejer, eller hur?
Oerhört taskigt. Då ska vi se. Goda nyheter från IKEA. Nu är det bekräftat att fler än 1000 produkter har fått nytt lägre pris. Som till exempel soffor, skåp, stolar, ljuskällor, sängkläder, kuddfodral, bord, vaser, köksredskap, byrå. Vill du ha fler goda nyheter? Välkommen till IKEA och IKEA.se. En nyhet. Nu kan du teckna livförsäkring hos Trygg-Hansa. Den ger dina nära ersättning som kan användas på det sätt som hjälper bäst. En försäkring för dig och till dem som älskar dig. Läs mer och teckna på trygghansa.se. Trygg-Hansa. Trygghet för livet. Hej Sverige. Apoteket finns här för dig och alla du tycker om. Just nu får du 20% rabatt när du köper kosttillskott hos oss. Välkommen till oss på Apoteket. Kosttillskott ersätter inte en varierad kost och en hälsosam livsstil. Så har vi sagt så, ja men ni tjejer gillar ju att ta hand om barn, då kan vi killar tjäna pengar, för det gillar ju vi. Och tjejerna bara, men det finns faktiskt tjejer som gillar att tjäna pengar. Jaha, varför jobbar ni allihopa inom vården då? Inte alla tjejer, ja, men ändå alla tjejer. Usch, som vi har hållit på, va? Jag tänker bara, tjejerna var trötta en dag, gick ihop i en grupp. Okej, då gillar väl vi hästar och barn då. Men ni killar då, ni är våldtäktsmän! Och vi bara, usch. Vad händer här? Det är som att tjejer är som en kompis man inte kan skojbråka med. Så jag bara säger så, aha, i den mössan ser ditt huvud som en kuk. Och så bara, jaha, men din mamma dog ju i cancer. Så att... Så är tjejer. Visste ni att tjejer, de har en biologisk klocka som säger till om när det är dags att skaffa barn? Är inte det helt sinnessjukt? Så när vi andra säger så, klockan är bara barnet, så säger de, va, redan? Oh! Jag har inte ens en pojkvän, måste skynda mig! Och sen ibland då så får tjejerna barn innan klockan slagit barnet. Och då säger man, grattis, vad kul. Nej, det är inte kul, för att det är klockan står på att dricka drinkar på uteserveringar. Jaha, men nu är det väl som det. Men då är det inte som det, för vet man tjejerna gör då? De gör abort, de dödar. Det är som tjejer hatar barn. Usch. Så kommer de och säger, inte alla tjejer, men jag är så trött på det argumentet nu. Vi får ta ansvar nu för att barnmördande. Nej, gick för långt nu. Men vet ni vad man gör då? Då säger man bara så här, jag ber om ursäkt. Förlåt. Det är så, jag har börjat säga förlåt mer och mer nu. Det är så jävla bra, för det är bara ett ord som man säger för att fortsätta bete sig som en rövhåll. Det är fantastiskt ord. Jag var så sur och grinade på min tjej för ett tag sedan. Och så dagen efter kom jag på att det var onödigt. Så då sa jag så, förlåt, jag hade inte ätit, jag var lite trött. Och då så sa hon bara så, ja, jag går till ursäkten. Men kommer du sluta vara sur mot mig nu då? Och jag bara, nej. Du är ju tjej, mitt kvinnohat bubblar upp sådär. Men det är ju, det gör ju ingenting för vad man säger förlåt. Alltså, hade terroristerna bara bett om ursäkt någon gång då och då, så hade vi inte hatat dem lika mycket. Och de hade sagt, så det där som hände i Paris, förlåt. Vi var trötta, hade inte ätit på ganska länge. Vi gick över gränsen där. Okej, kommer ni sluta bomba oss då? Nej. Vi är ju terrorister, ursäkta. Det är min fördom om terrorister, att de alla bombar och så. Men men det här att be om ursäkt, det finns ett nytt sätt att be om ursäkt på, nu inte jättenytt, men att man säger så här, då ber jag om ursäkt om du blev ledsen. Det tycker jag är fantastiskt, för då lägger man över skulden lite på en annan. Om du är som bög så du blir ledsen, då ber jag väl om ursäkt. Om det ska vara på det viset, får jag väl be om ursäkt. Och det är så här, jag vet, Cancerfonden gjorde den grejen, de bad om ursäkt till alla som blev ledsna, för de hade en kampanj som heter Nej till cancer. Det var liksom, då trodde man att nu kan väl ingen bli arg. Men då hade de fel. Jättemånga. De gjorde massa reklamfilmer och skit och då, nej till cancer. Men deras fel var att de antydde att man fick skylla sig själv om man fick cancer. Och då var det många som blev arga då. Och jag blev så förvånad, för jag trodde att man fick skylla sig själv om man fick cancer. Visst har cigarettpaketen antytt det lite grann. Att det står du får cancer. Om du, men så är det inte, för Cancerfonden sa förlåt om du blev ledsen. Men de hade ett tredje led som jag inte hört innan. De sa så här, förlåt om du är ledsen. Och nej, men vi vill också tacka de som har jobbat med kampanjen. För det var en massa människor som hade gjort filmer och skit där liksom. Och då, om de inte hade sagt tack till dem, hade ju de blivit ledsna. Har de fått be om ursäkt igen en lång reda. Men vad i tiden det måste vara liksom, förlåt och tack så jättemycket. Tänk om Nürnbergrättegången var idag, hade de sagt så, förlåt för att vi dödade så många judar. Men vi vill också tacka till alla som byggde de här koncentrationslägerna. Ett jävla jobb och slitning, och ni som tryckte på alla på tågen där. Tack så hemskt mycket. Och förlåt då om ni blev ledsna liksom. Ja.
De kanske reagerar lite på att jag skämtar om cancer, men jag får det för att jag har själv varit så fruktansvärt, fruktansvärt sjukdom. Jag vet inte om ni hörde det i våras, så hade jag sån här hemsk influensa. Fruktansvärd. Jag liksom vaknade på natten och kände så aj, så hemskt, hemskt feber, jätteont i halsen, visste det här är halslös. Så på morgonen ringde jag till vårdcentralen direkt och bara, jag måste ha antibiotika för att annars blir jag inte av med det här. Och då, vet du, de säger så, jaha, hur länge har du känt så här då? Och jag bara, ja, det kom i natt liksom. Och de bara, du måste vänta 3 dagar. Va? Nej, jag ska inte köpa vapen i USA, utan jag ska... Jag vill bli frisk, tack. Och de bara, nej, det går inte. Så jag fick ligga liksom, i min säng, var dödssjuk, hade jättehög feber liksom, och superont i halsen. I ett ögonblick så, liksom, jag började gråta. Så sjuk var jag. Så jag kände, det här går inte. Bara, tårna rann. Det var liksom, lite skönt på något sätt. Det är ingen vill inte skratta åt. Eller? Jag vet inte, det kanske det. Men, det, men på tal om det så skulle jag skulle berätta för en kompis efter jag blivit frisk. Så sa jag, jag var så himla sjuk så jag tror jag började gråta. Det är så konstigt att min hjärna la till det här ordet tror. För att jag visste ju att jag hade börjat gråta. Det var som att min hjärna skulle rädda mig i sista sekunden från att bli bög. Liksom. Jag behöver inte den hjälpen. Jag kan stå för det, tack. Jag började ju gråta, men det är så i alla fall. Men då fick jag ligga i den här sängen och var liksom fruktansvärt hemskt. Och sen efter 3 dagar tänkte jag, nu jävlar, så åt jag massa Alvedon, satte min taxi ner till vårdcentralen. Och då blev det någon slags jävla debatt där, liksom en diskussion med läkaren om jag skulle få antibiotika eller inte. Bara så, nja, nej, hur hög feber har du haft? Och jag bara, det vet väl inte jag äger väl ingen febertermometer. Det är ju sånt man har för att kolla om tonåringar ljuger. Det är mer av en sån här lögndetektor. Man trycker upp i röven på dem och sen bara, nej men du är inte sjuk. Gå till skolan. Jag vet. Jag behöver inte lögndetekta mig själv. Och bara, nej men där såg jag. Fattar inte hon. Vet du vad hon gjorde då? Då våldstämpar hon mig med den här örgrejen. Så de har bara tryckt in en ör på mig. Det var inte, jag ville inte det. Och så hade hon den där 2 sekunder och sen tog hon ut den. Det kan fan inte stämma att de kan kolla temperatur på 2 sekunder. Vad är det för jävla magisk mani kommer att hitta på? Så tittar hon på den här grejen och bara, men du har ju bara 38 graders feber. Och jag bara, men jag känner mig jättesjuk. Och så tittar hon på mig och så bara, bög. Jävla tuff läkare alltså. Out tuffade mig där. Men då liksom blev den här debatten. Liksom jag fick visa tungan och halsen. Så till slut så bara, okej, okay, då du får på de här antibiotikan då. Men då fick jag inte det av henne. Utan då får man någon slags recept. Det som man har liksom spelat tv-spel. Man har klarat bossen. Men man måste gå liksom ytterligare ett varv innan man har klarat hela banan. Så jag liksom tar mig till apoteket. Men där är det inga problem. De är ju, har man bara recept så ger de en vad som helst där. Och jag tycker det är roligt att gå på apotek. För att det är så kul att det är liksom sådana. De går alltid i läkarrockor. Men de är inte läkare. Det tycker jag är gulligt. Brukar jag påpeka. Jag tänkte att jag skulle starta ett eget apotek där alla har så svarta rockar. Så ska de stå i hörn och så. Har du någon verklig bett? Ja. Men det tar inte bort smärtan i själen. Skulle jag säga. Men det här var det vanliga apoteket. Det är supersnabbt att få den medicinen. Ja, nej, men det är märkligt då att det är lättare att få tag på hasch än på antibiotika i den här staden. Alltså om jag vill ha haft det, du bara går ner till Folkets Park och säger så, hej, jag vill ha haft. Det är inte så att de säger så, hur länge har du varit sugen på det? Du måste vänta 3 dagar, vet du. Kom tillbaka här. Du får ligga hemma i feberfog. Nej, det är fantastiskt. Men ett piller har jag fått en gång som var svinlätt att få. Det var, jag kände mig deprimerad. Jag var nog det på riktigt, tror jag. Men då sa jag, gick till läkaren och sa, hej, jag tror jag är deprimerad. Han bara, då ska du ha piller. Sitt inte där och var deprimerad. Och jag bara, är det någon fara med dem? Nej, det bara tar dem. Jag tror han skrev ut som ett halvårs liksom, ranson till mig. Det bara, ät dem här nu. Kommer jag hem och kollar för säkerhets skull den här bipacksedeln då. Vet inte, är någon som har käkat antidepp? Ingen, det är helt otroligt. Tror jag inte på. Vi skäms inte för det. Det är vi tuffa som går och käkar antidepp. Vi står inte ut med en tråkig måndagförmiddag. Då går vi ner till vårdcentralen. Ja, ni behöver inte erkänna. Men det är någon, du är helt säker på att det här är sant i alla fall. För då är det en full, enorm lista med bieffekter. Liksom, du börjar så som du får finna. Som, ja, du blir tjock. Du blir ful. Det här behöver inte jag nu. Men jag redan känner mig lite nere, tack så mycket. Helt sjukt, jättemånga bieffekter, liksom blodtrycket sjunker, så i mitten där stod det, du kan få mardrömmar. Bara, vad är det här för piller? Hur fan säljer de in det? Mår du dåligt på dagen? Vill du testa om du dåligt på natten också? Världens bästa piller.
Och då jag fick sluta ta dem på grund av mardrömmarna också. Men det är en långa listan avslutas med. Det här är helt sant. Det står så här. Du kan bli deprimerad. Nej. Är inte det bara ett piller att inte funkar? Får jag bara, nej, det är en bieffekt, säger de. Om du känner dig lurad, det är också en bieffekt, vet du. Så det ska du inte ta. Fy fan. Jag fick tipset då, ni var liksom lite ledsen och deprimerad. Ja, men du kanske ska bli förälskad. Det var ett dåligt tips. Jag känner folk som så längtar efter att bli förälskade. Visst är det konstigt? Jag bara, vad ska du vara det för? Det är inget att hänga upp ditt liv på. Det kommer inte förändra, det är bara en känsla ju. Ja, men om jag träffar någon som är ihop med så kär så ja, det går över. Det går över tills du gifter dig, säger jag. Det är ett härligt pappaskämt som jag får dra nu när jag har två barn. Får jag sänka mig. Nej, men det är ju lite sant. Det är ju en känsla som går över. Men det kanske man kan säga att det är häftigt med förälskelsekänslan att den kan sitta i så länge. En del säger det här att man kan vara nyförälskad i 2 år. Det kan inte stämma, va? Nej. Möjligtvis någon moderat som inte vet vad ordet ny betyder. Då är det. Vi är nya moderater. Nej, det är ni inte. Jo, jag har varit nya nu i 15 år. Det är jättekonstigt att det går, men det går inte. Men vad ska vi säga då? 1 år kan man vara nyförälskad. Det är ändå jävla coolt. Man kan ha samma känsla i 1 år. Det är inte så ofta man har andra känslor så länge. Jag tror att man har varit förvånad i 1 år. Herregud! Det här är inte möjligt. Vad är det med det? Jag kan inte fatta att du är längre. Jag visste exakt lika. Ja, men det här pratade vi om för 1 år sedan. Jag vet. Jag har fortfarande nyförvånad, vet du. Det är... Jag behöver inte sova och äta nu. Jag bara går runt på den här känslan hela tiden. Det är så underbart. Fantastiska känslan. Ja, jag får bemöstligt att jag slutar kolla på nyheter. Jag har också slutat liksom... Alltså, det är ju mitt fel den här klickonomi nu. För jag klickar bara på sån här krokodil åt bebisnyheter nu. klick. Så det är lite mitt fel. Och också om det är någon så här, det här tycker folk är sexigt. De dyker upp med jämna mellanrum. Fan vad jag älskar att klicka på dem. För det är så övning är äckliga allihopa. Det brukar uppdelas så tjejer och killar och att vi tycker olika saker. Tjejer, alltså vet ni, uppe på topplistan på tjejer. Det brukar så att det är sexigt med ögon. Vad är det för? Vad håller ni på med? Tar ni hem killar och bara stoppa in ögonen i fittan på mig. Och vi är tuffa killar och säger ja, det gör jag. Det är skönt för mig också faktiskt. Är jag bra i sängen? Säg att jag är bra i sängen. Fy fan. Det är också tjejer säger att det är sexigt med humor. Det kan ju inte stämma. Kollar ni Simpsons bara, det här var underbart. Halka igen Simpsons, halka nu. Helt sjuka i huvudet. Killar är också lite knäppade. Det går i stort sett att killar tycker det är sexigt med tjejer som man kan ha ett intellektuellt samtal med. Då är inte det samtalet så intellektuellt. Du sitter och pratar parallell i universum och så bara, nej, nu fick man ju stånd. Ska vi knulla eller? Killar, skärper. Tråkigt för dem också när de ligger med tjejer och de bara, så kan du sluta stöna? Du låter korkad. Jag skulle vilja att du stönade så här istället. Aha! Jag gillar intellektuella tjejer. Så att det är så, Både killar och tjejer faktiskt har på båda listorna är det att det är sexigt med underkläder. Alltså det som skiljer våra byxor från avföring. Vi erkänner inte det för oss själva, men det är väl därför jag har en byxa under byxan. Som inte syns, eller den kan vara ganska dyr, men den syns liksom inte. En liten detalj där. Varför skulle vi annars? Det är för att vi inte ska behöva tvätta byxorna så ofta. Eller? Ja. Folk säger att man måste byta underkläder varje dag. Ja, för att det är kiss och bajs. Eller liksom. Annars finns det ingen anledning att byta. Jag brukar säga så att jag byter bara kalsonger en gång i månaden. Om någon då säger, det var äckligt. Så här, jaha, tycker du det är äckligt? Säg mer om dig än om mig. Jag kan sköta mig nämligen så att jag behöver inte byta så ofta. Varje dag säger det. Ja. Måste vara jobbigt för dig att du hela tiden måste ha med dig så i så fall ifall något händer så. Men det är liksom som att vi har en vuxenblöja där under då fast vi låtsas att det är någonting annat. Det kan väl vara fint, men det är roligt att vi köper sexiga vuxenblöjor till varandra. Och säger så, de här ska du ha på dig ikväll. Så drar du av dig dem långsamt. Ska vi se om det kan trilla ut någonting eller? Eller vad du säger för något äckligt?
Jag vet inte vad ni håller på med för äckligt i sig. Men förlåt, jag ska inte tjejma, alla är ju äckliga egentligen. Alltså, jag tror det är när vi blir kåta så har vi ingen, tappar vi kollen på vad som är äckligt längre. Bara kyssa sig ganska äckligt in med tunga och så, vad håller vi på med? Men om vi blir kåta blir vi mer kåta av det. Det är väldigt lustigt. Jag tror att om någon har varit naken här inne nu när vi är förhållandevis okåta, antar jag, då hade vi hade vi sagt så, vad äcklig du är, jag sitter inte här naken. Men om vi varit kåta hade vi sagt så, mer av den här varan, tack! Vilken underbar härlig kille som sitter där naken, hade vi sagt då. Men det är... Det är så att ju kåtare blir, desto mindre äckel känner vi. Så därför tycker jag det är lite tråkigt att jag aldrig haft bajssex. Jag har tydligen aldrig varit så kåt att jag känt, snälla bajsa mig i munnen. Det är lite trist ändå, att jag inte fått uppleva den nivån då. Av kåthet. Lite tråkigt, men det är något fint faktum så att när vi blir kåta tappar vi känslan för äckel. Så jag, nästa gång jag ska rensa avloppet i duschen, då ska jag runka upp sånt jävla stånd. Så ska jag stå där bara så, det här var inte äckligt alls faktiskt, nej. Det gör mig mer kåt! Rena nöje med nytta, det är fantastiskt. Så man ser en sopgubbe med stånd, då ska man inte bli arg på honom, det är bara att det är lättare ju. Jag älskar djur faktiskt väldigt mycket. Inte på samma tema då som vi var inne på. Jag vill säga att jag älskar djur så mycket så jag tycker inte man ska ha djur hemma. Hur folk som har djur hemma, visst är de som män som älskar kvinnor lite för mycket? Att de är så, du passar bäst här hemma ju, i min källare. Här ska det vara. Jag tar ju hand om dig och så ger dig mat och så ju. Så att, kan du inte bara släppa, nej de klarar sig inte där ute. Nej, det går inte. Ja, det är så jävla sjukt. Alltså, djurar personifieras. Det är kattmänniskor och hundmänniskor. Det finns inga fiskmänniskor, vad jag vet. Men fiskägare respekteras himla mycket, för de har ju bara fisk för att det är fint. De hittar ju inte på någon jävla story. Så när den här var liten så tyckte det var roligt att leka med skohornet. Utan, och säger inte så, den här fisken blir ledsen när du går. Utan det är ju bara fin fisk. Om den dör säger de så, det går ju inte att ersätta den. Det går ju jättebra att ersätta den. Det är liksom ett ärligt sätt att äga djur på. Men de är ändå inte fiskmänniskor. Men det är ju som så, när roligt folk säger så, jag är hundmänniska. Så säger jag, jaha, äter du också bajs från marken? Och de bara, nej, men det finns faktiskt ett särskilt band mellan människan och hunden. Ja, det gör det. Det kallas koppel. Använd för att rycka i halsen på den så den ska gå precis där du vill att den ska gå, din sjuka jävel. Jag var hemma hos en kompis och kollade tv och så satt vi och käkade chips. Och då kom det, hans hund fram då och sa så här, skulle jag kunna få smaka en liten bit chips? Och han bara, sluta tigga! Och hon bara, förlåt, jag vet att det är jag som är dum här. Jag är bara lite trött på mitt torrfoder. Ni kan kasta en bit på mattan där bara. Och så tar jag den och går. Han bara, lägg av! Nu går du och lägger dig! Det är, man säger att hunden är människans bästa vän. Det är inte tvärtom. Fan. Jag vet inte om det är någon del av sportlyssnare som tycker det är tråkigt. Jag inte skämtar om sport idag. Men det är lite för att det här är en tuff föreställning. Och sport är ju min mesiga sida. Liksom. Det är töntigt här på ett lag. Och därför tycker jag det är så roligt att folk är rädda för att gå på fotboll. Åh, men det finns ju huliganer som slåss. Ja, men folk som slåss finns väl överallt. Det kan man kalla dem för fotbollshuliganer. Ja, de har fotboll som intresse. Men de har säkert andra intressen också. Vi kan kalla dem Netflix-huliganer. För att de kollar nog på Netflix ibland och samlas och slåss om vilken tv-serie som är bäst. Nej, där föll den liknelsen lite grann kanske. Men i alla fall de flesta av oss som kollat bort, vi är liksom glada, tönta. Så mål, ser vi vad kul och mål. Mitt lag vann, vadå ditt? Ja, ni vet sådär. Och vi har ju massa humor också, så vi behöver inte vara reda för oss. Vi är liksom jätteglada av humor. Det såg man i somras på fotbolls-EM då när Island då spelade. Så såg man att deras publik hade sådana vikingahjälmar på sig. Det var ett härligt skämt som är så, vi ska plundra er och våldta era kvinnor. Och alla bara, ja, det var ju kul. Så var ju ni för 1000 år sedan, men det var ju så länge sedan. Så nu är det kul. Så alla, jättebra skämt liksom. Så jag tänker mig om 1000 år när ISIS är en riktig stat, att de är med i fotbolls-EM, så kommer de ju sitta på läktaren med så lösskägg. Bara, öppna rocken och som plastbombbälte. Typ en k-pist som är av plast och så. Och alla bara, kul, så var ju ni för 1000 år sedan, ja. Superkul. På andra sidan sitter tyskarna med så här kepsar med koncentrationsläger på. Kul, säger alla. Bra skämt. Jag längtar till som 1000 år när allt det här blir kul igen. Det är ju lite läskigt nu, men alltså, fan vad de bombar oss hela tiden, de jävla terroristerna.
Det skulle kunna sitta någon här inne nu. Eller hur? För det är ju så de har börjat nu också gå på kul saker så bara meja ner. Tänk inte på det nu. Det blir ju... Det blir tråkig stämning. Vi glömmer det. Men du kan ju kolla lite bredvid om det är någon misstänksam. Och om det är det så säg, gör inte det nu. För det verkar som jag var med på det. Utan vänta. Vi slutar tänka på det. Men det är svårt. Ja, vi tänker en sekund till då. Så, nu behöver vi inte tänka på det mer. Skönt. Men det var ju sån årsdag för 9/11 för ett tag sedan. Jag vet inte om ni firade. Nej, det gjorde vi inte. Men uppmärksamma kanske man säger. Det är svårt med ord. Men jag såg på amerikansk fotboll och på NFL. För det var en söndag när de spelade. Och då hade de sån tyst minut där. Men det var så kul för i USA heter det tydligen inte tyst minut. Då heter det silent moment. För att amerikaner kan inte vara tysta så länge. Det vill säga, kan ni vara tysta ett ögonblick? Okej. Så som man alltid avslutar en tyst minut för att hedra döda människor. Jätteroligt sätt att hedra på. Men. Jag bara fick den känslan då att shit vad länge sedan. Det var fan vad tiden går ändå. Herregud. För visst var terrorister mycket mer ambitiösa förr i tiden. Man har liksom himla till. Alltså den 9/11 var ju liksom inte riktigt Ocean's 11 då det. Att jag tänker Osama samla sina 11 häftigaste killar och bara så nu ska vi göra ett häftigt heist här. Ni som inte är med på det kan gå hem direkt. Och sen hade han liksom tv-apparater, han visade exakt och så sa han så. Vi ska flyga in 2 flygplan i 2 hus. Och någon bara, åh det är omöjligt. Bara nästan omöjligt. Och sen så gick han igenom hela planen där och sa, Ahmed du ska lära dig engelska. Vad ska jag lära mig engelska? Det går inte. Jo, det fixar du Ahmed. Och sen ska du skaffa green card. Men det är väl omöjligt. Bara nästan Ahmed. Det där fixar du. Sen när du fått green card, då ska du gå en pilotutbildning. Va? Ska jag gå pilotutbildning? Skrattade Ahmed. Jag är ju getbonde. Det fixar du, sa Osama. Du är en av mina bästa män här liksom. Och sen när du gått pilotutbildningen färdigt, då ska du få jobb på jävla pilotställe. Vad heter det? Flygplatsplan. Osama är inte så noga med vad saker och ting heter. Han vill bara ha någon bra plan. Sen kvittar det vad det heter. I alla fall. Och sen då de gjorde det, då ska ni också flyga in 2, 3 eller 4 plan. Eller hur många det nu var. In samtidigt. Det kanske var 0. Men det är någon jävla cool attack. Samtidigt in i 2 hus eller vad det var. Och lite hus till. Hur många hus? Ja. Det där 9:e huset. Hur fan det nu följer. Det vet jag alla. Det var jävla mystiskt. Men fan vad snyggt jobbat. Dagens terrorister. Vad gör de? De är så. Ja, ska vi köra terrorattack? Ah, men då hyr jag väl en lastbil så kör jag upp för en trottoarkant. Så här då bara. Inget engagemang. Jag kan tänka mig att en gammal tidens terrorist. Alltså dagens terrorister, de verkar inte bry sig. Vet ni vad de gör när de säger håller på med sina YouTube-filmer? Döda en person. Det är viktigare för dem hur många klick det får än hur många de dödar. Dagens terrorister. Nej, vi får sluta snart. Vi måste bara skämta lite om terrorister till för att det är... Vi får inte vara rädda för dem, du vet ni, för då förlorar de. Nej, vi. Åh, det var så lätt. Åh, jag tänker i sporttermer så här. Vi kan vinna på det om vi blir rädda, har du testat det? Nej, då hade det varit över för länge sedan. Vi är ju jätterädda hela tiden. Jag hatar liksom att flyga och tvingas göra det i det här jobbet då. Att jag liksom sitter på sådana här flygplan. Det är så jävla... Alltså, för det är inte bara terrorister jag är rädd för då. Det kan ju hända vad som helst hända. Piloten kanske är ledsen eller någonting. Ryssarna får för sig att det är någonting. De skjuter ner ett plan liksom. Jag har hört att det är lika farligt att inte flyga som att flyga. För att man kan få ett plan i huvudet liksom. Eftersom de störtar. Så ofta är det... Det kan inte helt, men den känslan har jag i alla fall när jag sitter på flygplanet liksom. Och så sitter jag där och är så skiträdd och bara sitter där och kollar på de jävla parfymerna som man inte vill ha. Och så kommer det fram någon flygvärdinna och ser att jag är lite stressig och nervös. Och bara så säger hon så här, åh, är du rädd för att flyga? Bara, nej, jag är lite rädd för att störta, men jag förstår vad du menar. Och då säger hon, du behöver inte vara rädd. Säger de varje gång, du behöver inte vara rädd för att flyga. För vet du, det är mycket större risk att du dör i en bilolycka. Och man bara, säkert, men kanske inte just nu. Men jag sitter på ett jävla flygplan. Jag är inte matematiker, men visst är den risken nästan 0 nu. Om det inte kommer upp en bil på marschöjd in i kabinen. Och alla bara, oj, hur kunde det här? Ja, det är ju större risk det här. Så det är inte så konstigt ändå. Och jag hatar att de bygger upp det som en sån här läskig grej. Man kommer till flygplatsen bara så alltid ser det läskigt ut. Man har sån här metalldetektor där, som en nattklubb i Malmö. Man vet att något skit kommer hända nu. Annars skulle de inte behöva ha de här grejerna. Och sen sätter man sig trånga jävla planet. Och då har de en säkerhetsgenomgång som också är superviktigt att man lyssnar på. Ut med lurarna nu, jag måste lyssna. Och bara okej, okay, är det säkerhet nu? Är det på gång? Och då säger de bara, det här är ett säkerhetsbälte. Bara,
jag vet hur man knäpper ett säkerhetsbälte, hörde du. Det här är ju liksom ingen säkerhetsgenomgång. Det är mer att ni visar vad ni har på flygplanet. Här har vi ett sånt, och sen som det händer någonting trillar det ner en gul kopp. Om man frågar sig, kommer den rädda mig om vi startar? Så nej. Men vi tycker det är så jobbigt när du skriker, så sätt den för munnen. Sätt den på era barn först, för det här är vår arbetsplats. Vi kan inte ha det så. Sekunderna innan vi dör vill vi ändå kunna ha lite lugn och ro. Väldigt obehagligt. Så under då sätet sen där en flytväst. Vad fan ska med det till på ett flygplan? Där under ska det vara ett jävla vapen, en K-pist där under. Så att ifall någon terrorist ställer sig upp och säger så, jag har ett vapen, då ska alla kunna göra den. Ja, vi också! Motherfucker! Så man får känna sig lite trygg någon gång med ett jävla vapen. Får man inte göra någonsin, ha vapen för att vara trygg. Det är så jävla tråkigt. Men jag hatar framförallt att de kommer fram till mig och säger hur jag ska känna. För det kan jag liksom inte hjälpa. Du behöver inte vara rädd. Nej, men nu är jag ju det. Så att, vad ska vi göra? Som man kollar på skräckfilm. Någon säger, du behöver inte vara rädd för att det är mördaren. Jag vet det, men jag är ju rädd nu. Du behöver inte, liksom, någon skulle ha åsikt om man var kär i någon. Oh, är du kär i den tjejen? Nej, men det behöver du inte vara. Tror du att ni blir ihop eller? Åh, nej du. Då är risken mycket större att du dör i en bilolycka. Hon bara, fan vad tufft sagt. Tack så mycket för mig hörni. Vad underbart att ni kom. Tack så jävla mycket. Ni är helt fantastiska.